Ja. Ja, nu ska vi se om vi nu är här igen. Nu har vi ännu kortare sticka, men det kanske funkar. Och att vi ska prata lite tydligare mot mikrofonen. Vi får inte sluddra. På morgonen så är vi liksom inte riktigt uppratade. Men... Vi är inte det. Nej, men vi ska skärpa oss. Nu har vi i och för sig pratat i en stund. Ja. Inte helt utan. Men som sagt, alltså idag så... Det kan vi säga, den här golffilmen har vi fått ganska bra respons på. Ja, och det uttrycktes tacksamhet över att vi inte hade nämnt någon av dem i namn. Nej, exakt. Vi säger ju aldrig namn. Och nej. Även golfförbundet har ju ringt och ville ha namnen på vissa. Men det har vi också hållit. Vi är som sagt, våra källor det gör vi aldrig. Nej. Det ska ni veta. Det kommer ju säkert komma fler toka historier som utan namn, tror vi. Precis. Ja, och då kan vi väl säga att golf är väl nästan avslutat, men det var nog faktiskt inte vi kom på en till galen, det var inte så galen. Jag tycker det är helt mänskligt, om man ska vara riktigt helt. Ganska logiskt. Det hade nog vem som helst uppträtt så. Precis. Jag hade tagit sån här grönt kort, det fick jag i present när jag fyllde 40 tror jag det var, och tog ner i Skåne. Så på vägen upp med barnen i bilen så var det ju då dags att gå med en golfklubb. Ja, det var ju ganska dyrt att gå med i golfklubben. Ja, det hade jag hört. Man skulle köpa aktier för massa pengar och man hade årsavgifter. Och så det var svarta pengar. Och åker jag förbi en skylt där det står liksom gärna golfklubb 990 kronor om året. Liksom. Ja, nu får vi ju inte säga namn. Nej, men du åkte förbi en golfklubb. Ja, och så ringer jag dem från bilen. För 990 kronor, det var ju extremt. Ja, men det var ju jättebra att få med en golfklubb, få medlemskap, tidning och kunna spela på alla banor. Och så... Ja, så ringer jag och så säger jag vill ju gå med i den här fina klubben. Ja, bara så att du vet att den här, vi har inga vattenhinder och inga bunkrar och så här. Inga höjder, inga. Nej, men det är ju toppen, så jag. Varför ska man ha det? Det är bara väl lättspelade. Jag såg verkligen då att ni har tänkt på det här. Nej, och vad du din positiva syn. Inga bunkrar, inga vatten. Lättspelade, det är klart, det är ju jätteroligt. Ja. Det blir mycket roligare då istället för massa hinder. Och då har man ju liksom inte riktigt förstått golfens finesser. Men det var ändå, jag tyckte efteråt, och det var ju verkligen en upplöjd åker. Ja. Man gick fram och tillbaka. Jag kom också dit faktiskt för att spela första gången. Och då ligger den, då kom man dit och så är det jättefint klubbhus och man går in där och så... Vi kan väl säga att det heter Kallfors då, den fina. Och där kommer jag in och så... Ja, hej, jag ska spela, jag är medlem här. Jaha, vad heter du då? Och så... Nej, men du är inte här. Är du säker på att det här är medlem? Ja, jag ringde från bilen, det fanns en skylt där ute. liksom, och så... men det är du, då är det nog... Då är det nog gärna golfklubb och den ligger här nere i 100 meter till. Och då kommer man dit och där är det liksom en husvagn som står och så, liksom, och så är det bara liksom ren upplöjd åker, inga och några flaggor här. Och men då kan det kan också vara lite jobbigt det här att ha hinder. det är inget som vi normalt jobbar med. Vi försöker ju låta bli och utsätta oss för hinder i alla möjliga sammanhang. Jag har ju tänkt en gång, vi passerar ju faktiskt den här kanalen, Djurgårdsbrunn, och kanske man på sommaren skulle kunna simma över. varför inte? Det är ändå bara 25 meter. Så har vi lite sån här Iron Man. Precis. Det har de ju tävlingar. Får vi gå i badbyxor? Genom Stockholm. Genom Karlaplan och Narvavägen. I badbyxor och handduk över axeln. Om vi inte kan tejpa någon konsumpåse på huvudet. Där vi har våra kläder när vi simmar över. Ja, vi får jobba på det här. Jajamän. Men det är ingen dum idé. Tycker jag. Och sen, jag menar, innan vi... Igår så var det ju kanelbullens dag. Ja. Jag ska säga, jag gick förbi ganska många kaneler där faktiskt. Ingen av oss får vi säga, men på jobbet så hade vi ju träffar. Bundträffar. Och då hade jag ju
dels så bjöd ju företaget, men så hade jag köpt en sån här fin längd på, ja, på ett visst bageri. Och sen skulle jag bjuda allihop. Och då helt plötsligt säger en annan kvinna, min man har varit här med ett helt påse med 10 nybakta bullar. Och vad snällt, sa vi. Och så åt vi upp den. Eller dem. Och sen tog jag hem min bullpåse då. Så att den skulle bli gammal. Så satt jag med en hel längd av toppkvalitet igår kväll. Och ett stort glas mjölk framför mig. Så tänkte jag, nej men ska jag inte. Och hur tror du det gick? Nej men alltså du berättade så tänkte jag att du faktiskt var duktig. Ja, alltså jag var det. Jag åt bara en tredjedel. Ja, men det var ju bättre. Hade det varit för 2 månader sedan så hade du slukat allt. Ja, alltså minst halva hade gått åt. Ja. Kanske mer än då. Men så tänkte jag, vet du vad jag gjorde sen? Sen la jag den i frysen. Ja, det är bra. Så jag tänkte så att den inte är åtkomlig. Precis. Om man får någon sån här nattbegär. Vi skulle väga oss. Ja, det var det vi skulle göra. Det har vi ju faktiskt bestämt. Och kanske vi ska ta här. Det kanske vi kan här göra fram. Här. Jag tycker du börjar med mig. Ja, så får du hålla den här. Ja. Alltså, vi har ingen våg med oss. Utan vi har kalibrerat oss med en 100 kilo cementklump. Ja. Typ en sten eller sådär. Så vi vet vad 100 kilo väger. Precis. Och du, ja, så. Ta i lite här. Ja. Nu kommer jag trycka lite på dig. Och ett, två, och en. Jävligt. Men det var 113, säger jag. Ja, närheten. Ja. Nu ska jag göra samma sak här. Ja, det var 109. Ja, men det är någonstans där i närheten faktiskt. Då har vi ganska bra känsla, ja, bra, för det här. Då kan vi göra det då och då. Mm. Så att, då får vi väl avsluta dagen med att säga att våra vikter är ganska bra. De går åt rätt håll i alla fall. De har börjat röra sig båda två. Vi kan väl säga att den här gången har ju haft sin inverkan lite grann, ska vi säga. Men vi har ju syndat lite grann förstås också. Men både Åke och jag har haft en typ av maginfluensa den här veckan. Och det har ju varit liksom en fördel. Ja. Då satt vi och funderade på om vi skulle se till att det är maginfluensa hela tiden. Ja, att vi, istället för att försöka lägga om kosten för att vara ständigt lite dåliga i magen. Och då sa du att vi kan börja med stora baljväxter som du har kört den här veckan. Som har fått igång magen på ett helt nytt sätt. Ja, lite obehagligt faktiskt. Så har ni tips till oss så kan ni gärna liksom... tips till hur vi håller magen på lagom dålig nu. Ja. Det är bra. Det kan vi ta emot. Ja, och då tackar vi för idag då. Det gör vi. Ja, hej, tack. Hej.